Såg ut att ladda för skott där, men väljer att spela bollen mot Salomonsson. Inlägg från honom och Nick Boman. Hemmalaget reducerar. Härligt hänger från Mikael Boman. Och då gör också han mål igen. Boman hittar rätt för tredje matchen i rad i cupen. Ja, lite succé Salomonsson då, som är tillbaka på den här högerbacksplatsen där vi ofta ser honom. Vältajmat inlägg mitt i planeten på Boman. Ja. Det fanns inte mycket tvivel i den där situationen. Bam, stenhårt i första